Filip Lundberg, vad är det vi har bevittnat här idag? Idag har vi bevittnat invigningen av en ny isbana här i Alby. Och vi är här, jag är här i form av representant för Djurgården Hockey helt enkelt. Och vi är ett gäng här, både från Ishockey för alla, KG Stoppel är här, vi har lite spelare. Och tanken är att Djurgården Hockey att vi ska vara lite med här och se om vi kan vara med och aktivera oss här ute. Vi har ju redan med Djurgården Fotboll sedan tidigare ett samarbete med den lokala starka föreningen här ute, Konjaspor. Och i bakgrunden här så ser vi jättemycket barn som åker kring på isen och är jätteroligt. Varför är det viktigt att fler ytor skapas för barn och ungdomar? Nej, men det är ju så att fotbollen är ju tröskeln in att börja spela fotboll är rätt liten. Alltså det är ju bara att ta en boll och gå ner och sparka egentligen i parken. Hockeyn har ju varit traditionellt lite svårare kanske, rätt utrustningstung sport. Stockholm har ju haft en stor brist på ishallar. Så genom att vi kommer ut lite mer mobilt så att säga och kan skapa sådana mobila isytor så får ju många fler tillgång till ishockey eller skridskor i det här fallet då. Och det blir ju en ingång förhoppningsvis så för Djurgårdens skull så vill man ju bygga relationer med så många barn och ungdomar som möjligt. Och det här blir en ingång till förhoppningsvis att vi får lite fler djurgårdare kanske eller kanske nästa ishockeystjärna. Och kul att se så många barn här också. Ja, nej, men det är ju jättekul och just det finns ju lite kanske fördomar om att ishockey bara är en sport för, vad ska man säga, innerstaden eller så. Men att det ändå i ett område som Alvet ändå finns en så stor efterfrågan på isytor. Det är jättekul.